own that team. Oh, wow. Hej! Hej, vännen, titta! Oj, så söt! Åh, vad stark! It's a strong one. Det är svårt att tro att det här är en giraffunge eftersom den är så fast stor. Men när de här föds är de ju lika långa som jag ungefär. Och hon är nu 8 månader. Den här lilla rackaren hittade de i ett hål i marken med skadade ben. Mamma hade övergivit henne. Och därför hamnar hon här. Oops. Ja, okej. Will he be more used to people? Will he be? He unfortunately will be more used to people. In actual fact, Linda, hand-raising animals can be a very negative thing because they get imprinted to you and they look for you. You know, and it's sad, and yet you want to do something, so you have to handle him very carefully, like now he can get a chance to get out. Still, it's so good that you do this, because you give them a chance. You're giving him a chance, yeah. It's just beautiful. He's beautiful.